Fan vad skönt att vara tillbaka här i år. Ja, fan vad det är fint att vara här. Förresten, har du hört vad Anton har gjort? Ja, vad fan han hittar på nu då? Fan vad mysigt att vi tog oss ut ikväll, bara du och jag, älskling. Här har du. Åh nej, fan, nu blir du helt våt. Du, jag vet att du gillar det här hårt. Över 35 PSI. Vill du gifta dig med mig? Du är den vackraste berm jag någonsin träffat i hela mitt liv. Get it by any means, I gotta come up. I'm trying to live life every day like it's summer. They try and test me, yeah, I'm outnumbered. But I won't lose no more, and that's a promise. They say to make it, you gotta be patient. But I ain't got time to be wasted. And when I get it, you know they gon' hate it. Yeah, you know they gon' hate it. Know they gon' hate it. They ain't believe me, they thought I couldn't achieve it. They ain't wanna see the boy reach greatness. Oh, no, no, no. Straight from the bottom, and I made it to the top. Gotta win every day, so I take it. Yes. Har du sett Anton nu? Han har skitsnyggt långt brunt hår. Ja, fan, han är sjukt snygg, men han har ju inte långt brunt hår. Han är ju kort och blont. Lockigt. Hur fan går det med den där bruden då? Alltså vi gjorde slut. Ja, vadå? Träffade någon annan eller? Nej. Vad är grejen då? Nej men alltså jag har inte tid med cyklingen. Jag ska ju bli lika bra som Anton. Working on the plot and the scheme. The true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze cut free. Straight drop in the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares. A ball big sky high. Check the movement is here. Yeah. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. The memories spark and motivate and make the industry shake. We put the balls in the plate. So talking one, one chance at best. Yes, painting pictures for the culture. Keep the brushes fresh. Flip the cover, break the drum. A passion never rests. Freedom is our teacher. Under pressure, now we blessed. See, I was so close for the goal. There's one art, one shot. Now the future is yours. Go, yeah. It's one all, one shot, now the future is yours, go! Ratta lite B-skruv där, så det är alltid B-skruven alltså. Ja. För övrigt, jag börjar bli så jävla less på den jävla Anton nu alltså. Alltså, vem fan är den där jävla Anton alla snackar om hela tiden?